om arbetslöshet. Min far, en alltigenom self-made man. Hans geni har haft otroliga ekonomiska och moraliska hinder att övervinna. Han har varit en arbeteshjälte utan like. Man kan beröva honom hans arbetes frukter, men man ska aldrig kunna frånstjäla honom dess ära. Han får inte Nobelpriset. Sådär, jag säger det för att reta aptiten. Nu, det står i alla morgonblaggorna. Trots de utomordentliga tjänster ingenjör Swedenhielm gjort vetenskapen. Ta det med ro. En skuld mer eller mindre betyder väl ingenting i den stora konkursen. Pappa! Och han bär sitt namn med heder. Vad han är? Jo, han är jublande glad. Allt tog de ifrån honom. Ära, berömmelse, arbetsvinst, förmögenhet, hem, lycka, allt.